Ja, velkommen til Disten og mittlen NSOI og Viking her ved Løtjen som kan blive avgjørende for Färjemeisterheite 2016. Vinner Vikinger hentan Disten så har de vunnet Färjemeisterheite Anna Ari Ardea. Der kunne veisen få hjelp i Gundadal til skuldet det har hent at P36 UK og i spela Jaunleik så faktisk lukka mye kvart i Østlig det er her så Vikinger eisende Färjemeister. Vi kan si at det at her er kommet en rikva av Viasfalkon at stola Bavonlinon særlig kanskje ur Gøto og Lorvøk verlig innras av Josap Lavon og Askåren kommer her til Disten og i dag. Og vi kan ta linje i malen og kjenne så i Karsten Hansen, utspillere nummer 2 Per Langgaard, 4 Jens Johansen, nummer 6 Karl Løtjen, Kutsjek Lament Andersson Olsen, nummer 11 8 Fredriksberg. Det var Ivan sa om han skulle spela og i det, men han verer vi, og det er så stor flytning for det offensiva spillet fra NSOI. Nummer 13 er landstidsspilleren Paul Johannes Justinsen, 16 Jan Benjaminsen, nummer 22 Bar Hansen, 4 Bedwell Hansen, 23 Jan Ellingsgaard. Og Lie Tja Vujtjens i malen Elias Rasmussen, utespillere nummer 3 Hannes Jakobsen, 4 Liskjebaren Atle Kregersen, nummer 6 Frode Benjaminsen, Tutsjo Sølve Vattamar, 11 Hans Paul Samuelsen, nummer 13 Emiverjen Erling Jakobsen, 16 Hans-Jørgen Djurus, nummer 21 Gerst Hansen, 24 Gunnar Vattamar, nummer 30 toppskytten og i FO-dalten i løtene Ate Kina Laval. Berlin i Herveisene over det spillere og Bunchson NSOI først lømmes en skjolter Jonna Høykår som mange har sett inn mot enda av disse noen øyelige affær og så er sånn eisen en annen spennende spiller Peter Knudsen og eisen gjør stor fremstyr Andri Benjaminsen og Bunchson Tjavujtjen prominent nå Andreas Lava Olsen, Filip Djordjevic og Søren Ankel for at nevne nærkere. Disten er ferdig i gang til Gert Hansen og i sparkabatten gjennom Ate Kina Laval, men NSOI fer ut av bort her, så er det Atle Gregersen og Iskalaren igjen av NSOI-holdene. Fra Benjaminsen, men Paul Johannes Justinsen vinner han her. Per Langgaard av bøtten nå. Det var en lenka bøtten igjen mot Paul Johannes Justinsen. Han vinner der som oftast. Og her er det Klammet, skyter, men dette skottet vil blokkere, så NSOI vi første utsakene her. Men så er det altså Vikinger vi fer hinveien. Selve Vattamar vi fer ut i høyre søyen. Fer fram vi einon. Nei, Karl Løtjen kommer vel etter det. Godt vei spill for honom. Så får NSOI den første utløver ut av borste, men her kommer Gerst. Misser så bøtten. Fer han etter, og så blir det frispark til NSOI. NSOI er en pitch opp. Kommer en lenker diagonalbøtter. Paul Johannes etter her. Ser ganske ut som at her var at Røyna nækker at Paul Johannes Justinsen liker i en offensiver myvattler rolle her i dag. Og det er ganske nekk til å vinne en luftvarsk mot Paul Johannes Justinsen, så kunne bent av at en tanke er at han skal snitta der videre til Vanta Mikla framme igjen, Clement Olsen. Det er sånn, det er så lesen her at Vikinger her har 2 skått i byrstene, skulle det ikke etnast deg, men at vunnet Färjemeisterheite her og i det, så kom det avgjøre at om en av vik og til så leier det igjen, at det er hjemme vært å spille i måte Ebe Streime. Innkast til Viking, Gert Hansen for å tenke det. Igjen mot Ate Kina Laval fra Benjaminsen. Litt igjen mot Sølva, men her er det Jan Ellingsgaard. Her fætter han noen, men så misset der batten. Han skal sende åtsik for Jan fra Jan Benjaminsen. Jeg har hatt en 2 batter per i Pyrjanne. Vikinger, Erling Jakobsen og Matti Hanus Jakobsen. Igjen mot Laval. Så er det spør fra Barry Hansen i første utløp, men ikke med Hans Paul Samuelsen. Og gratter til Hanus Jakobsen. Atter Hans Paula. Så blir det innkast til Viking som Hanus Jakobsen for at tagga. Vikingerne var mest som i alt kappingar og er veldig vant av Mikler just i her som støvn om at innkast til som en
stejpat lite Taimon och Froe Benjaminsen och Erling Jakobsen i eisen näkra Taimon som kommer in och i brottstein av Vikinge. Här kommer inkastet. Där vi är nummer 24 NS ut i Betuel och ska ut från första atlovet Karl Lötjen för han här så kan han så nu sätta en kontra igång. Nej, välkommen åter igen Sölva Vattnhammar. Och man till Atla Gregersen och Atla vi man till Elias Rasmussen. Åtne Fredriksberg för handan. Karl Lötjen till Bar Hansen. Och så där. Men så gör det så blir upp Jens Johansson här. Per Langkort prövar att den är länka bollen ner mot Paul Johannes och att det Paul Johannes så vinner han. Det må vara 2-3-0 han i luftet mot Atla Gregersen här till. Vi kommer in lägen. Mycket rimligt väl att det är stank. Vanten Kjaven 8 Fredriksberg lägger från Betuel. Att till 8 Fredriksberg. Vi kommer in lägen. Fällige väl. Elias Rasmussen nevaran väck i första halvlek. Jan Benjaminsen gör det. Flatt inlägg. Gert Hansen räkar han ettla. Hotna spark till. Ännu så är halt. Kom Ascentor friare från början. Alvringarna till nevare och så halt jag ästni att tar har funnit ett effektivt vapen och här till och i Paul Johannes Justinsen som vinner det så här loppbaltarna och tar ju eller väntar lite till att Clement Olsen har nös för att vara här i bollen det ner. Hotna sparklen så ut kommer ner. Det tar den målen. Hans Paul Samuelsen ska lära ut från. Additional val kommer ner. Färresten färdra bollen. Vojigan ner. Flia är effektiv i synen kontroll kan switcha där. Klar och där. Fruspark blir gjort mot så nej där är det inte. Här hette alltså att det var en goal gammaldags obstruction mot Sölva Vattnhammar från Barry Hansen men det är så inte dömt spel Karl Karl Lötjen till Per Langkort. Efter en länka på där. Betuel. Och Henrik Jakobsen här ner. Och för ut där är inkast till NSOI. Och när domar med det är Ransen Napoleon Juros som ska stå här så slämma. Jens Johansson här. Nu kan vi att finna Betuel här, men spelar för bollen är i Atla nej till Vikinge. Atla Gregersen. Till Gunnar Vattnhammar. Efter Jan Benjaminsen. Vi har haft att vi drar inkast till Heimalie, NSOI. Annars ett mål långt kommer här i 26. omfärre till 1-0 till Nollskär Väster emot TP. Paul Johannes Justinsen, här kommer så att Froe Benjaminsen, NSOI gärna på han här. Anche frispark till Laval, spel Corriere. Så vant jag vet kan bara sparka bollen ut, det gör det. Att det är Kina Laval som är vänster fram urväl och Vikinge, det skatter här i Mirinchen, Mainjan är kom på Seichamal och i landskapen till ett mer än Clement Olsen som ju över toppskytte 4 år och ett mer än Patrik Johannesson uppe 36 Tarboy hemma 16 i part så här är ju det Iceland Cupping med den tar tror man vinner Gilta Skäckven. Spelet sätter igång dator och Paul Johannes Justinsen. De fair play anta Jever Vikinge på natter.
Laval skallar han i för fötterna av Selva Vattnhammar. Kanske vet han mest kända spelaren av Viking just första minuterna. Jag finner Hans Paula Samuelsson gå Elving från Selva. Och vänner att finna Laval. Så på Hans Justinsen i färran. Clement. Att må nästan bli ett guldkort. Kanske Napoleon Juros inte hur att göra det så tulliga i distno, men det kan han nästan inte släppa undan. Här släpper han att Hans Jörgen Juros att det är ett klockeklart guldkort. Så man lära på att vi har satt tacklingsta mot Clement Olsen. 8 minuter Farner fram vid 0-0 här i mitten. NSO i Viking. Per Langard, take det. Det är Sean Niemade, Paul Johannes Justinsen. Hesa för det Atle Gregersen vinner loftesten. Jan Ellingsgaard här. Stefan Rysarva, finner Bertwald Hansen. Och syna till 8 Fredriksberg. 8 åter till Bar Hansen. Och så sända Bertwald alltså där. Finner han som så Eisne. 8 Fredriksberg fan här. Barren. Littran i någon till 8 Fredriksberg. Färsligt tamptan in mot mål men varvade bollen och är fitta för Kinne och ett gott inlägg och det är 1-0 till NSOI. 1-0 till NSOI och det är Jan Benjaminsen som för höfte ju ett superinlägg från 8 Fredriksberg och vi må bara säga så där som är sin första minuter här var det så häver det snäver NSOI och jag har sagt månande mer efter målen och det är uppe borg att där lägger sig att 1-0 men ser flott inlägg från 8 Fredriksberg och så är Jan Benjaminsen här han ska vara 1-0 till NSOI. Det är matchen och tacklar han bollen där och Ransen säger domaren att han är det var rakt omkring Viking av Venom. Det pura grejt att NSO gör nu tar Atlasar tar kunna utsätta FM-mästaren av Viking i öllum förum en vecka tar ständer till tag. Ett välspelande NSO här från början och jag har alltid saknar ganska nu då spelar touch minuter att Josef Lau och Justin spelar på sitt spel. Jag kan ju det är inte väldigt så sammanhängande som det men kan det är en länge bollen igen mot Paul Johannes Justinsen, hesa för det Atle som vinner. Vi hade där haft en näka av troblagen vi Paul Johannes, men hever för hevrish teater man ska upp i en luftest vi han. Är öliga stärker i luften nu över en öliga stärker spelare. Länge batterien genom mot Clement Olsen, Erling vinner men ser det Karl Lötchen för Fäder nästa bollen Jan Ellingsgaard här efter till Jens Johansson. Jens prövar en boll igen mot Paul Johannes nu är det Atle som alltid är raskare att komma där och in och sätta sig nu där och vi kommer att switcha mycket för oss ner det små mitteltarbord här en attrap. Paul Johannes här och tydligt att Atle Gregersen han är alltid frustrerad över att nu ser jag som det jag hade en match någon EU-man här fyrbets för så att det kan bli en länkor senare pastor till Lisbon Viking Jetton som punkten är här till Karl Lötchen för att attacka frisparken. Ett lat med Fredriksberg. Jag väntar där vid Karl att jag skruva där in, men där är en sucha. Åttne kan så sannliga sända ett gott inlägg in i brossagen. Där är det Karl Lötchen, Virgin down. Virgin kan få nu ut brossagen och så kommer där möjligt att sätta en kontra igång till Adishina Laval till Hans Paula och han Elving är inte något till honom. Det kommer åttne Fredriksberg. Mäckfränne så gör kommer in i brottsagen. Här är någon härlar att Tromsø där från Benjaminsen rotar handen på störn. Nytt inlägg. Ja, som för fram vid Ötlund täver inkast till NSOI. Bara ett annat mål kom här till i 26:e omfärre.
Nolsjö Vestur 8-1-0 i måte TPFC Suðuroy Røyn. Martin Tausen skorar i målet til Nolsjö Vestur. Gert Hansen til kringkasten. Her løser ut av borster. Og så frattar det eisen at det kommer mål vid Markeier, og her det UIF som lagt seg 8-1-0. Atne Fredriksberg sitter fjerde. Og det litt skumpe, men ikke noen jeg falt i til at til meg ut av Buksla for frisparket. Witchingan er på jobb. Hannes Jakobsen. Men det er aldri ikke fer i Angermanland, så bare det etter en så i mål til er snu ikke med Karsten Hansen. Spiller for Skatta Sundek og Hansen litt han. Staffel aldrig tror jag så annars. Nu är skatten jo i en tog. Gå tackling för Karl Lötjen. Inkast till Witching. Som mest som konsekvent att det här var ett inkast här alla i Sucha das man day på att Sucha är att Atle Gregersen och Erling Jakobsen på ett var kommer ner med brottstegen. Men han finns ju näck mål Jötnen Kattingar och så är som stöd. Nu måste vara vi så tar bollen med Chimney Fraud som till oss Sucha här. Det är så Jens Johansson som akrobatiskt rullar borster. Och så kan NSOI sätta en kontra igång till. Det kommer där. Vi får lära för. Jan Benjaminsen. Nej mot Jainon. Hannes Jakobsen etsar. Det tas in i brassa igen. Här är Erling Jakobsen 4. Kommer vattna mer sparskar igen och NSOI-hållna. Det är Langkort. Alltså man ser att det första kvarteret vi där ser är gott spel från NSOI till spel som man tossar ju efter att ha vunnit Steva Cup-vinsterna möjliga kunde göra att ta för att vinna grepen alltså bara förmästare Talo där är inte så långt från första platsen men också så det hade resten skier men också säkert det får komma upp alltså det finns ju Steva Gotlandsmäschen om halsen men det som jag ser här till detta första kvarteret, det det som vi gärna vill söka från NSOI här. Jalna finns ju Rose för sitt goda spel och det är att det är bäst. Här till i alla fall i Hessen gott spel från hemmaleden. Det här är en god Elving ut 8 för det spelar en super Elving från Karl Lötjen. Upp nu, en mot en. Hannes Jakobsen etsar. Vi kan ju få för det som då ner. Adishina Laval. Kommer läckvatter. Kommer kunna vattna mer. Så har vi Gert Hansen vissar här ute i höger sida. Laval. Börjar finna själva vattna mer in i men det vant jag Jan Ellenskog för att få färdas ner. Kan det vi Maspartlen så. Karsten Hansen sparkar igen. Från Benjamin vinner första. Karl Lötjen. Så Hans Jörgen och Paul Johannes. För inkastarna så i. Så gör han en pitch upp för Eknar Halvier. Barer. Jonas Paul Letzer. Sparkar han så ner mot Atna Fredriksberg. Go Elvring och fixed teacher vi är av Atna Fredriksberg. Mot Eisen Rosa. Hannes Jakobsen till över Arvedsen och kommer kött åter på Petra som bötterna där. Men här åter en tackling som ligger av matchen till Tagola och så vet jag inte vad Jansen Napoleon
Juro säger nej, helt det känns affär men det kanske är still läge att det inte kommer så kött både korsning men det vill säga kanske att han fyra att vi har så kunde tackla i klämmen till jag kanske väldigt på sitt plats. Men annars är det några Jotodister hade en tenser spelare färdig tacklingar i luftdister så men det är inte Jot Henrik det har det inte. Men här är möjligt att China så säljer det att 8 Fredriksberg ständigt på botten. Han tog väl det ner där botten. Lätt han in och i 16 meter. Klammergossen! Och här är så ser där vi att det blir 2-0 till NSOI. Men där blir alltså målspark till Wojciech Elias Rasmussen. Sparkar han igen. Det är så. Själv för en fisk, men han missar han där. Det häver inte helt sitt tror jag. Wojciech and vi skötte oss på i 20 minuter. Det häver alltså hemma in till hemmadin NSOI. Så är det 8-1-0 och nu var det sedan där vi hade ökat till 2-0. Hans Jakobsen till Froa Benjaminsen. Så spelar han om till Erling till Atla och han blir pressad över här. Och så mycket press över att han spelar till en uppåt mer press än Froa Benjaminsen. Gott trust här från Betwell Hansen som ända vill han nästan vinner ett frispark. Och ännu så gör nu sänta ganska 4-5 mans nian och i brottstegen 6 halvtiden så Wojciech. Och här är sjående Paul Johannes Justinsen och här är Clement Olsen sjående Per Langkort resten kommer igen. 8 Fredriksberg för att ta frisparket. Läcket här öliga väl smått som så Janne. Här är en fatrat. Det är så Gerst Hansen och man sparkar borster. Jens Johansson med handklöjer så kan Wojciech sätta kontra igång till här bara sentla av alla stäpparna vägen. Ja, han är även nekva fer men ser kanske i första avlov att han är färnast där. Men så blir det ett lite frispark just mot honom. Spelet sätter igång. Så vet jag inte ordentligt att jag ska ta stommaten det är ganska så millimeter precis. Det är inte skuldet till att slå här som bollen helt inte men låt oss nu bara spela fotboll. Karsten Hansen färdig skilja snabbt någon så där vi rör och hoppas spark till Wojciech. Wojciech kan sända neckfusk in i NSOI brottstegen. Hannes Jakobsen för att ta det vid sidan vänstra benet nu. Vi kommer där. Vi är en fri Gert Hansen! Oj, han är så pura fröjer. Jag vet inte hur den så gör han inte. Däcka och handa mannen och jag ser det som det är. Gert Hansen ska så i ötlo förrån räcka mål. Han är så pura fröjer men det är också verkligen inte stort sport mot mål men en risa med överläge här till Wojciech att jauna till 1-1. Och han enaste möjligheten nästan här till så utelinon. Det var spalt i 1:20 minuter eller här där. Wojciech går in för 3. Gunnar Vattnamar vid inlägg någon nästa för. Och här sen för längt målspark lämnar så. Sean Gastner värst att här var i Hoa att distren i havn i mitten till 36 och K och han kan eisen med outgörande för förmästarhet och ska vara outgörande det tror att ända tandistren vi jaunlight så är fullkomligt lika mycket att ända här så vill Wojciech förmästare så kommer först
B36 och Etla K och på fältet där man åter. Här är alltså framvis 0-0 annars är målkommen och i Örendeston 1-0 till 0 Väster. Vi måste TPF så Sura Rhein och ju efter spel vi markar mot Jepström med 1-0 alltså fullfigurat 1-0. Och kan här alltså det är effektivt och att Paul Johannes Justinsen han är väl starkare i luftspelen än Atle Gregersen och det flyger för Nervi att han finner Clement Olsen. Här Wojciechko. Hans Jörgen Djurus till Hannes Jakobsen. Vi kommer in lägger från honom. Var Hans Safran. Inkast den så. Hans-Jørgen Djurus, åter till Atle Gregersen. Bollen ner mot Laval, men det är Per Langgaard i vinnan. Karl Lötjen för ner. Hesa för ett man ska finna öppna Fredriksberg, bollen för ut till Malsbarsk. Chansen här. Lite bollen ner mot Laval med Karl Lötjen som fram. Paul Johannes Justinsen. Det är Sölvetsar som vinner av någon. Så fer Laval vi fått lära fer lägga fyra där. Absolut inte. Bra. Ransen Djurus domaren någon. Hade skit Laval och i ögonen spelar gång och göra. Sölve vattnar man ner. En lägger kommer och att de har blivit hoppna. Ja. Hannes Jakobsen attackar Hotmansparche för Wojciech som häver 6 mans in i Jens i brottssiden och här kommer det att tatt in att bollen on. Här ska alla ut från 8 Fredriksberg här ensam med bollen. Kommer där golen ner vi. 8 man håller på bollen och lägger sig att till Bar Hansen. Wojciech kan resten kommer på plats. Så där vi kan skrätta tål uppspel här för en så. Ja, tar vi det. Jan Elmsgård. Till målskyttan Jan Benjamsen ska lämna målet ta i touchen mot Farner efter ett inlägg från öppna Fredriksberg. Men det är så sista lötna halvtid, kanske sista 5 minuter. Här är det väl Wojciechko som spekliga börjar att sätta sig och spela efter att ja, det finns 20 minuter var det. Men så är det som står för i ötla. Men det är så sista lötna halvtid att Wojciechko börjar mer att lycka sig själv. Utan det var skapt sådana målläggar. En stor den har där haft. Jag vill get Hansen halv i skulle jag björna att lätta ett. Jag ska pura för er vi handlar stånk ett inlägg. Ska lägga vi syna målen. Annars har det inte skapt målläggar och i öppna spel. Men så är det steg öliga väl. Jens Johansson. Nyan mot Paul Johannes Justinsen här. Att reda Paul Johannes och vinner bollen. Så finner Wojciech ner Laval. Och här är en Gunnar Vattnamar vid plats ut i högra sida. Det kommer inlägg från honom. Ligger väl och Laval är akkurat och stotter. Får inte inlägg här från Gunnar Vattnamar.
Karstansen sparkar han igen. Och Johannes Färmer som snittar vi gör han i luftet vid 3 Norwegian goal. Salve Vattnamar ligger av vattnet och finns en snopp i hästen luftesten där och passen för ut. Framvis som mål kom i Guntadale som ju har tutning för Färjestad i Eisen ända handlisten till dömes mål så ett lag av Norrlands läger Jan Leiters så det är waiting för Färjestad och sen där tappar och Guntadale utan största mivatlaren Semir Hatsebovic där. Elias Rasmussen sätter spelet igång till Hannes Jakobsen vänsterbacken. Venter stått ovan till Erling. Och här Ateshina Laval men så gärna på Patronon. Vikingur kan räna ena för att säga att Sölve Vattnamar här. Och han får plats till inlägg ganska och han får in i brottsagen och han får ut. Maspark till NSU. Det här är Karstansen, Malveringen och förtäcka det. Den köttspalt i en halvan timme, 1-0 till NSU. Mal Shade Jan Benjamsen, la skalla i det faktiskt. Och i touchar mot våra farner. Sölve Vattnamar, sparskar han igen ner. Gott varje spel för Jan Engelsberg, ser det gott. Bra spel, det är för NSU i Eisen. Skjutspark. Langard. Och här plats till Betwell och man får färdra bollen där igen inte men rätt jag för gör. Spårningen till Langard kunde sätta en flätan boll där till ja, det kan så trevligt bra. Men det var målspark till Viking. Nu var spalt igen halvan timme. 1-0 till NSU. Till 1-0 till Mosjö Väster i Sarvaje mot TP FC Sorøy Røyn. Till 1-0 till UIF mot EP Strømne i Markøy. Och här är det Vikingur som är i Alaba. Ett inlägg. Det är sparska borster. Så fratt igen nu är att TP FC Sorøy Røyn är jaunat lättat mot Mosjö Väster. Det är spalter i Sarvaje. Jag lägger bollen igen och igen så i brottsagen men här är bara målvägen till så i Karsten Hansen. Det ska gå stunder, lägger bollen för fötterna och så niorna Vikingshallen innom. Där spelar Paul Johannes, Justinsen till Betwell men från Benjamin sen sätter sig jetten ner. Missar så bollen. Paul Johannes. Det spelar en gåandist. Men har tagit som en gott mot Brasilien. Karlöchen. Till 18 Fredriksberg. Fixt för honom. Han kan skjuta. Men här är Atle 4. Det som spelar för Jan istället 4. Jan Benjamin till Jan Elmsgård. Karlöchen. Och sen för ut.
Från Johannes till Ottan Fredriksberg, till Peter Hansen. Undersynna för Bar Hansen. Men så gör han finns folk in i brottsagen från Benjamin Färn fram. Efter Ottan. Färn ner. Men så gör han nej, jag har inte gått här halva sig jag frisparkar. Det är målspark till Viking. Elias Rasmussen vid målsparken. 3-3 minuter farmer av förhållande 1-0 till NSOI. Målskytte Jan Benjaminsen tar touch mot var farner. Så vattnar man ner till från Benjaminsen. Och vi synar till Hannes Jakobsen. Vi kommer inlägget. Ja, han ligger under väl. Men så gör han få sparkande botten borster. Per Langgaard i Mavren. Sparkande till inkast. Gert Hansen vid inkast ner. Till Adesina Laval. Karl Ötchen kommer mittlen. Nytt inkast till Viking. Och så vidare vid Renda nu. Så tror jag att det är Eiling Jakobsen och Atle Gregersen kommer nian i brottstegen. Där vill kasta. Läkt in i brottstegen. Gert Hansen har ett läkt inkast. Fler Viking går skår. Reisa sig upp i spänningen. Vi kommer där. Och Johannes Josinsen ska ut från. Gert Hansen kan röna sig vid inlägg nu. Det blir ett hotnarspark till NSOI. Nej, Viking. Ja, det är så läs halvvanda mycket sörst. Väl inskruva från Hannes Jakobsen. Tatt in att malen någon. Vi sitter just nu att Viking kan ner till standa tatt in i malen nu. Hannes Jakobsen för att komma vid hotnarspark någon. Vi kommer till. Tatt in i malen att nu. Gert Hansen till 1-1! Gert Hansen är jävla för Viking. Det var spalt i 5-3. Men dotter efter hotnarspark från Hannes Jakobsen. Sätter där i Anne att han var nervig. Det var lite väl. Hoppnas första från Hannes Jakobsen. Hesa för släpper Gert Hansen att röjna sig. Ena för att säga hej och en stora möjliga för. Och i halvleiston. Hesa för Ansteve skalla botten i Malle. Och så kan ska eisen sätta spårna till vid varje spel. Tja. NSOI tog han ska inte hoppa särskilt högt för att få andra botten Malle om man överhöver Gerta. Men alltså, att ha ett nu spalt i 5-3 minuter. Och så en annan rester som ju Sean de Hever avskan och för FM stod det ska ända i det eller inte till distan. Kommer det där här i K och nu 8-1-0 och emot det 36 vi mål från Johannes Bjärstaløy. Så vad tänker du? Så vattnar till hans Jörgen Juros till Gert Hansen. En lägg. Oj, Roma just vann mycket. Hans Paul Samuelsen. Och så kommer Jan Elnesgaard och skallar backen ut. De måste köra den gamla vanda med efter resa för. Hotnas spark Viking kan checka spinn take där. Paul Johannes ska ut fram. Paule. Fixar sin tur. Jag ska finna Hannes. Köra Clement. Foxer. Finns så att Ottan Fredriksberg. Så är det här fjärde som avskår den bläkna vatten som hänger fast och i jakten tror någon till faktiskt väldigt gott om man går ut för det spelar avskår till Viking till det är att next som gör det och det är vinterligt stryk och spelar de tror att detta
skrøter seg om kaknar foten til dem. Og vi sitter det nå, derfor er det opp her, så en innerlig avhøytan herfra om bare at det var sitt ut i at ja, det er snøyt. Inkast til NSOI, som er flott nega falt seg inn i brottstegen til Vujinje. Og her er så Elias Rasmussen. Han vil gjerne gjøre en shutdown og sette en kontra i gang. Han spiller det Samuelsen. Bar Hansen kommer i midten. Vi har spalt i 38 minutter. Støvan er 1-1. Malskytter først 4. NSOI, Jan Benjaminsen tar touch på vår partner. Og så Jauna i Gert Hansen for løt og syane beie. Malen skårer i høtten om. En feil av ring. Fra Atna Fredriksberg. Salve Vatnhammer kan fære hinveien. Salve Vatnhammer! Til Gunnar Vatnhammer. Ikke min lekt fra noen. Jan Ellingsgaard skal han ut fra. Gert Hansen. Så gjør det for kjørtlig å rotta han da bøtten borster. Fra Benjaminsen. Hannes Jakobsen. Velspalt om han til Hans Paula Samuelsen som tog hever Bar Hansen i Richmond. Ikke innlegg til han likevel! Oi. Jeg har gått innlegg fra Hans Paula Samuelsen. Mangler ikke legg for. Men vi legger et eller annet så legger jeg mot han da bøtten. Så kom til han å samme enda i malen. Men altså, sørst da, hva skal vi si, sørste kvarter i det vi Vujinje som er nær om man vil si etter at NSOI det er vel om man i 4,5 av 4,5. Det skulle ganske en løte til at vinter Vujinje er i gang, men jeg vil si at det er vel i gang nå. Johannes Justinsen til Betuel som en gang vel, det er mulig til NSOI og jeg har for honom så NSOI kommer inn litt til det reisende Elias bokser han av bøtten så skjøyter Åtne og rekker en Gert Hansen der hoppene spark og ja, andre bøtten skal Elias Rasmussen halde gir og en loft at han gir ikke så truster men så han det Latra mer, Sandi oppi og hitje at, men tykker vi vant i, man bare lofta som bare Hotman spart til NSOI nå. Så Barsas der sin inn i 5 minutter noen her, og dansen Djurgo skal ha året og nærklare av dem om at, ja, skumpa sine minnen. Jeg visste jo for at etnast, men da han bare får et Hotmansparse. Vi kommer til Hotmansparse. Og tar vi en nytt Hotmansparse til NSOI. Jan Benjaminsen for å ta Hotmansparse for NSOI. Vi tar til malen om. Jeg var etter nervi. Jeg halte at Elias får nesten sli han atverståndsene, eller hva enda vi i stedet for noe pom av venta, og da er det noe tappasbart nå hine med igjen. Atne Fredriksberg attacker til. Hotmanspark til NSOI. Atne Fredriksberg teker det. Han er nesten i malen! Han vil være Bjarka og er selv var i mallinjene. Så ser han der vi at NSOI leies i 8-2-1 her. Han skal ta kontrollen ene fra 30. Bare for litt under brassleien. Og atter der vi at Klammet kanskje kommer til å på sjur her, men her der vi at NSOI leies i 8-2-1 ballen og tvers ståndsjene.
För norska stallage, trutcher eller 2 minuter efter 2 minuter halvtid. Och man ser att det är rymliga underhållande. 2 mål och trutcher rättliga stora möjligheter att träta ut. Tvärtlen så ju en till Viking. Och det här var ju säljer elegant för Hannes Jakobsen, men det var det så hinner från Lyskiparen och Chanon, Atle Gregersen, ska lära natt till Malverian, Elias Rasmussen. Elias väl så sparska på nu till sig för. Och han får ut en kast den så. Barnhansen. Öppna Fredriksberg. Väl tackla här, ja. Hans Paula Samuelsen. Så kan Viking sätta kontra Laval lever han här. Heter han. Till Gunnar Vattnamar. Emma Dreinon. Jan Lindskog rätt så här. Kimi Inleitsson. Under vatten här. Gert Hansen. Lägger han i 4. Lägger mål! Oj! Att Kinaval skalla botten fint då NSU i målvärjan Karsten Hansen rakt igen för grejer ständ innanför ramla så i målvärjan inte en livande möjlighet att vi har så fröjer och så stå så när mål någon en risa möjlighet till Viking. Jag hade inte kunnat förlänga mig av en halvlek. Vi finns 2 mål, vi finns en 4 stora möjligheter att säga time och så. Det är allt alltså. Skulle vi hoppat mer underhållande så kunde akkurat samma vid 2-2 istället för 1-1. Det ska en så så röna. Så jag att Malmö och Viking Jan Benjaminsen här. Lite in. As Jörgen Juros ska lära utfra. Det ändrar det vi. Nej, för shot hade man flätche Bergatøy. Bruksley Ransen, Juros. Ferry Hallaker, Lever och som är skuld Sia och Jan i allt vidare finns under allt här för alla pengar där. 1-0 till NSU till Touchman for Farner, Jan Benjaminsen sitter för Toy, till Archman for Farner hade en god möjlighet att lägga 2-0. Så Sverige Viking tar att ta i 35 minuter var Farner och 18 det och kanske Arden Eisne alltså. Det har varit målmöjligheter till och jag tror för dem att där kom till steg 2-2 istället för 1-1 men alltså Jan Liker så där vi har sett den här förra det här är absolut och passa plats NSU kom näck bättre från början det förra läget ofta ganska där första 20 minuter när man efterlyste att vi ju kan tänka såna Elbringar att tänka samman och så vidare men det har alltid där från finket av klockan slå 20 eller 25 minuter. Och efter det här vet jag en rättliga jauner tester så vi glädjer oss faktiskt till sätten halvlek om Line kommer ut och spelar på samma sätt. I allt det man ser av Vikingarna tar vilja vinna det bästa vi är och göra för mästare här det och samtidigt så vill jag säga NSU gör nu absolut inte för era Vikingarna där och så vi har en fin fotbollssystem vi löser och vi var efter om akkurat
Så är det Lina kommen av vattnatter och domaren Ransen Juros för att buxla igång för detta. Det gör det nu. Right. Målet från Jan Benjaminsen först för NSOI och sen var det Gert Hansen och Janar till right för Wujink. Det är Wujink som hela bollen, han spelar samman in till Hans-Jörgen Juros. Det är ganska alltid färre himmel vid en hejnaga plås att reka fram efter om han vill stjäta i. Det är så att roll uppe. Jan Ennesberg nu. Stäcker över här Jan Benjaminsen och Gert Hansen. Adesina Laval. Och Gert Hansen. Som han vill inlägga, men räkar Jan Benjaminsen. För att röna sig vid någon länk och inkast och en snivium till. Och här är en frier Salve Vattnhammar, en så gör ni skilja av honom. Det är min lägge från något lattare stång. Från Benjaminsen! Aj, här var det målläggen. Jan Benjaminsen sparskar igen, men att det är Gert Hansen för det. Vi prövar ner och ner på början. Gunnar Vattnhammar, flatt inlägg. Oj, vad de gör. Vilka så? Hoppna spark till Wojcink. Annars stövnar i inom dessnom att ett med Nordsjö Väster och TPF Sorøyn. Oj, för 8 hele 3-0 mot Jebestreim vid Markøyer. 0-0 med Skala og Happe. Og i Havn, det er jo en distinert tøtning for FM heter K. Og i 8-1-0 mot Jebestreim. Heldig han Leislands her. Og heldig Jaunlegrens her. Her så er det ikke helt avgjørst. Hoppna spark fra Hannes Jakobsen kommer her. Frispark till NSOI. Ja, det passar så inte som jag säger att det är omvänt. Alltså vinner K och i Havn och Jaunleikur här. Så är det nog så Wojcink tror jag att Wojcink kommer upp av K kommer upp av 94 steg. Wojcink kommer upp av 3 Så i löten är Wojcink faktiskt nog så. Det är FM-kals, alltså NSV ska vinna att han är. Det kan ju eisen hända att B6 till Jaunar i Havn. Här Paul Johansson Stinsen, skjuter. Nägar vi svinna målen. Stövnar är och i lötna är alltså där helt så här så är Wojcink förmästare. Alltså det är där förmästare. Elias Rasmussen vid Malsvarsson, läckt nian av NSO-hållna. Det är Wojcink som är väldigt mer avgängande så är det första 30 minuterna. Paulus Samuelsen här. Det är Hannes Jakobsen. Nej, Hannes vinner han. Från Benjaminsen. För inlägget. Langkort ska han ut från. Gert Hansen, Karlöchen, Hannes Jakobsen, nej, Laval. Det är en runda fröjer, Hans Paulus Samuelsen. Inlägg från honom. Var Hansen fyra först. Och han sparskar. Det röjna sparskar han ut. För ända vi har kört bollen ut. Det är Hans Paulus Samuelsen. Inkast Lensoj. Frispark till Clement Olsson och NSOI. För Hansen. Till Jens Johansson.
Sparsen fra Paul Johannes kiksar, inkast til Viking. Kan ikke kjenne så i kommet så vel ut til 17 halvleg i Øppen Kjensar her. Første 5 minutter det blir av 4 halvleg øyelig vel. Godt kombinasjonsspill, så vi er egentlig skapte esten med møvleikar og støver. Men bare så i første minutter halte jeg at Viking ser nega trykker ut. Det var det omvendt og i för alla inte för ganska sent här var Viking and Sundet trip där vi kom igång. Hannes Jakobsen. Fin kast ner. Det var snatter och han är neckfloss inlägg. Där snorsk sväver upp med Felixberg och i varje spelare som ser att Hannes Jakobsen går sånt att lägga inlägg och ta skulle ganska eisen vara några fria en hatt att han är så god tror jag så gott plats kommer faktiskt reach in och i 6 meter om man är hotel där. Men det är ett hattna spark själva vattnar för att ta det. Sex Vikingar kommer in igen så i brottstegen själva vattnar för att ta hattna spark här kommer till. Karsten för boxaback nu fra. Hans-Jørgen Djurus. Länkan bort. Innatt Rui en så i brottstegen. Varför ut och där blir Maspark. Så ett mål kom här i 17 halvlek och i 26 omfärden. Lucia Wester i nu 8-2-1 mot TP FC Solrøy. Røyn annars 3-0 i mot Uppstrømmet här i Margair 0-0 och skala mot skala och HP och i Kundadale 1-0 till KOI och ända heter vi anlägg KOI vinner Kundadale så är Vikingur följemästare. Chris Bartland så Langard. Jens Johansson. Där så. Det Paul Johannes Justinsen. Han lägger väl bort någon. Raspa! Clemens! Och han skjuter väl vid sina mål någon och här ser man vanligtvis pengarna då är att NSO är bara en scorer men vi är nog truster och i alltså pressar och näka och i han ska skora men vanliga ser det Clement Olsen här ser vi mål öliga stora målläge till NSO skapar av Paul Johannes Justinsen. Men det blir målspark till Viking. Elias Rasmussen tar det. Betuel Hansen och en att finna att Jan Benjaminsen bollen ut inkast till Viking. Nej, det är en frallig fotbollssyster här till. Det finns 2 mål men reellt har det varit alltså skulle allt färgen för där möjligen har varit stora är så täljer vi ganska trutchar att Island mot Lennart så och en kvar till Viking så det är inte just om här är 2-2 det är minta distant välbättre som här är Jan Gjerring och här är det så Viking går rensa gott väldigt spel från Jan Ellensgaard målspark till NSO. Och det är dejligt så att det är en distor jag minns sig så läste jag att jag alltid annars och i kappinchen tar vi då se att distor är outjourned the tutningen så har Line ganska väl så benchen att lägga en så är han här vilket här stora trust i oss här men jag har alltid så det var Viking någon kredit jag har inte tagit kommer här till Löchen att spela Jan like här inne att vinna den här distor. Och här kommer det sedan kontra igång till Viking ner. Han spelar samma som för kort. Stäcker vi av öppna Fredriksberg.
after en av hästen som kanske i öron diston i TV guldkort det kontroll och bättre stäcka men domaren Ransen Jules alltid kommer väl fra då och han har lagt en linje som han över helt till att skulle det komma månader flera kort som hade ice cover Jules. Så vattnar man lägger bollen vidare. Och alltså vi ska lava ut här och ta vidare hotna spark till Witching. Så ständ alla Gregersen vid bollen till. Inte ofta han tar hotna spark men när kan det vänta. Det är så är det mycket. Janus Jakobsen för Stein om han attackar det till alltid är det månader bättre väl. Så det tar vi också det hotna spark sen till för alla inte. Witching skorar på det ena och när vi skorar på ett annat. Här kommer hotna spark för Janus Jakobsen. Lycka väl. Paul Johannes ska lära fram. Öppna Fredriksberg. Till Karl Lötjen. Över Sölvetsa som tacklar bollen där. Bar Hansen tar inkastet. Mot inkast Lennesøy. Och åter inkast Lennesøy. Erling Jakobsen vinner handa bollen väl. Så det vattnar mer. Gunnar vattnar mer. Inkast till Witching. Erling Jakobsen till Hans Paula Samuelsen. Hanus Jakobsen här. Till Hans Paula, till Erling. Och länkar varit ner mot Laval. Och han raftar länkar. Karsten Hansen tycker han. Bar Hansen. Innan mot Paul Johannes. Där med jacksabatten. Hanus Jakobsen färran. Betuel. Paul Johannes. Jan Ellenskort. Jan Benjaminsen. Inner Jan Ellenskort efter. Och ända rättar vi omkom. Tar vi rör matspark till Wojciech. Här är inte en storskast när inlägg som annars alltid är rätt uppskav från NSOI. Man kan lika det sista tar vi Jan Ellenskort ska lägga inläggen. Bar Hansen här. Paul Johannes Stinsen. Clement. Laspaf till Jan Ellenskort. Kan han komma av en inläggare igen för den så är kommer in i brottstad i en tja Wojciech. Där kommer här inläggare. Från Benjaminsen ska han fra. Bar Hansen för ner. Kan vi snacka fucking ju i brottstaden tja Wojciech. Han där borde Elias Rasmussen finns ju fältra eller kvart. Han måste sparka ner ut. Inkast till NSOI. Kajer Bar Hansen så för en attack att hålla länk. Det blir kvar där är Sean till mig. Det har stått till Karl Lötjen. Så det är inte övervägen här. Så är det på plats. Hans Paul och Sölve efter som var nämligen så gör någon. Sölve vinner han. Sparkar långt ner. Laval vid Carlton Cup och där är frispark till Wojciech.
Erling Jakobsen. Langa bara nya mot Arshina Laval. Per Langgaard vinner han. Och så är det bara rum att kicksar det här men släpper det av på shortway. Inkast till nej, bollen blir skjut. Bollen för spel fram. Skål för han vattna. Ja, kunde kanske vinna frispark, men han inte. Strömmer skorar i dessa mot UF. Här UF nu 8-3-1. En så här. Och det är spel för Gert Hansen. Största högerbacken från Voisin just där Hassan. Salva vattnet man kan möjligen sätta en kontra igång till. Adesina Laval färran. En mot en mot Per Langgaard. Här är Adesina väl skjuter man ska stoppa fram vid någon. Det gör han inte. Per Langgaard sänder ett maskal och så täcker Adesina Laval och där är det målspark till Andersson. Så vi att Salva vattnet med det grejer och tappade jag hört så en obstruction mot Jon och utan kom på klar men ännu så gärna fink och 4 månader miste nog luft man ska nog komma för att rätta tavant igen. Men alltså stövnar hinders nu 2-1 till Målsjö mot TP Sora Roin. Och IF 8-3-1 mot Strömmen. Här är det 1-1. 0-0 mellan Skala och HP och i Gondadal är 1-0 till K och i måte på 60. Det här var Vessar skulle ta hälsar här 1-1 och till dömes 1-0 och i Gondadal till K och så är Vikingur förmästare. Så får vi igång att det är 22 minuter farner Stövan 1-1 mellan NSOI och Viking. Karsten Hansen tekur målspark för NSOI. Karl Lötchen vinner ner. Och här önskar vi Thomas Jakobsen tekur han. Här är Michelin Goi. NSOI värne. Sölve vattnar till Adesina Laval. Oj. Här är så Luxalja när vi ja det var 2-1 till Viking. Schillingui NSOI Värnes men där vi att Sölve vattnar med Fort Stocks. Finner Adesina Laval och han var bara några få centimeter från dödja. Två stora målmöjligheter här i 17-läget. En part. Flammed Olsen fick en runda tulja av ner. Har varit någon mest som pura fri men sent inte trust det var en Vikinga spelare och ändå skjuta väl så nu. Och nu att det Kina Laval smatter här och att få färdra vattnet. Ända det vi. Jens Johansson vinner handtandesten för inkast. Tar det till Per Langgaard till Karl Lötchen. Jens Johansson finner Karl Lötchen. Bar Hansen vissar här ute i högra sida. Inlägg från Bar Hansen. Och Gert Hansen vill trycka lösna ställa bollen i tal. Hoppna spark till NSOI. 4 mot Varner Agat. Jan Benjaminsen för att täcka hotna sparke för NSOI med sent fitta fallen igen och Watson Jovicin Jim down. Och där är nytt hotna spark. Nu går det ju högt för så i NSOI. Vi tar det upp med Fredriksberg. Vi tar det. Simon vänstra beinen. Sex NSOI kommer in och Rottstein Jovicin hotna sparke från öppna Fredriksberg för att komma nu. Thomas Jakobsen skallar han ut från.
vet ikke åpne for færdast ned. Jo, Terje han. Han kan sakta slatcha han inn herfra. Men Terje hans ikke. Kan bare snakke her fra Karl Løtjen. Men Elvring er helt einfalt. Ikke noe goal fra Karl. Det er en einfalt Elvring. Og leien han har bedre så. Det er åpne mulig. Enda er ikke inne i Brottsenga som bare fordi at tanke var som så går, men ja, han skal bare lykke bedre fra Karl Løtjen her. Frispark til Sølva Vatnhammer. Bedre Hansen og klatrer opp av Ritchner nå her. Så är vi. Domaren Ransen Juros finns nog ja motmelden från Adesina Laval. Det var nog så näck vi förra halvlek Arsenal som för det kanske. Frispark till watching here Erling Jakobsen tekta. Karl Løtjen sparskar han ner natt då. Watchingsolna att det väger som en hantan så Paul Johannes här. Och han och hans Jörgen är ju en bäst här. Väntar vi där ett inkast till NSO över till kött Jan Benjamin center han ner. Och ett gott inlägg. Ett ser gott inlägg. Kavera stancherna. Betuel Hansen så ser han där vi eller känner så ja att ett träffallurt inlägg från Jan Benjaminsen. Framvis ett men trutcher stora möjligheter här i sätten håller jag till att öka till 2-1 Witchengrein and så 2. Och efter här NSOI Jan Benjaminsen. Lägger hesa för Berge Atla Gregersen. Och 2 mål är det kommande i Gundadal innanför rymliga Stottatøy. Här är 2-1 till KOI. Och tandstövan här alltså. Det ser ut att han framväges att om vi kan ta det visst. Jan Benjaminsen. Mittranen. Då Benjaminsen sparkar bort men om stövnar halta så där är nu 2 KOI och 1 till så blir Wigging för mästare. Ja, först Albert Ado som skorar till 2-0 till KOI och så har Höckni Östra förlåt sig Micke och Mono. Janlag skulle den där Janlag Real det blir 60 KOI så blir det en sky Wigging för mästare och öttelomstånd. Och så först lite vidare. Det är Johannes Bjärstad som det KOI 8-0 för han har just fast det han har stått och jag tror att han är färdig med skatter i han vattnet. Ja, det checkar sen vinkas nu ner. 8 minuter spalter. Vi Løtjen 1-1 mellan NSOI och Witching, men tryck för här om det är akkurat här var tentra här. Det här var väl möjligheter till mäkt slukt. Det kommer ta samma väl 3-3 nu eller här alla. Så står det här var möjligheterna så vidare. Clem Dolsen. Och jag nämnde för och just när jag håller från att det är Olofsson där så jag tror det som så Isa spelar för att vinna den här distan. Isa Witching kan som kanske möjligt kommer till slisa till talsvärden en jävla check. Här kommer till Lötjen att de trimmas det och det är hemma det så sannliga Isa. Jag tror att månader bara intrallande hit. Som bollen för ut inkast.
Gert Hansen sparkar ner. Det är inkast till NSOI. Och 4 minuter kvar nu. Framvis sagt 1. Beimålen i förra halvlek. Jan Benjaminsen till 1-0 till NSOI. Gert Hansen gör till 1-1. Bavom omförven stod tar vi handlar i stånd och skallar och bort normalt. 18 Fredriksberg. Ja så. Skjuter. Näga väl så inne och man för det men jag bara så jag mer as när tror jag att det har varit så fantastiskt mål från 18 Fredriksberg just här så stövne i Villagen. Det var ett öde längskott och man lägger Novel. Det är så chaser Elias Rasmussen för lägga målspark för det Viking. Johannes ner till Lamed Olsen. Jean. Med Bar Hansen här. Ledwell Hansen. 8 Fredriksberg. Välspat. Med Jotne. Då har vi högra beinen. Ganska simpelt för Kölla mot den vänstra över för dem. Men så i där fältar bollen att där. Jan Ellenskort. Lite inne på sidan. Lamed där. Men det är Erling Jakobsen vinner. Hans Paulus Samuelsson nu. Kommer ganska för Jeffrey Sparker. Där får han. Nu. Att det var lunch av det ska på Ryan för kvar för tror jag för att när Fredriksberg så. Ongosh det är att mot med matta. Erling Jakobsen lite bollen igen mot Adi Kina Laval. Per Lankord vinner han. Och så där Jan Ellenskord sparkar han igen. Rot inkast Viking. Every marker att målvarslan är det här då UF som alltid har bra vunnit en dist i år som jag är mot en sekretariat 4-2 mot Uppström 2-1 Sylvester mot TBS Surrøyn. Här är det 0-0 och skala med skala och happe och så är KJ 2-1 mot det 6-3. Det har gått nämna att halta här stående så här alltså Jan lägger här och KJ vinner så Viking förra mästare 2016. Carlögen. Saknar ganska onkel bra sig fram och få färdra bort från honom. Det är ganska utstöttligt än så gör ni hans för någon. Paul Johannes till Lamed Olsen. 8 Fredriksberg kommer här. Inläggen från honom, lika väl. Och så är det Bar Hansen. Det här är press och Malet kör på Kinchi men där får det bort för Stjärnor. 8 Fredriksberg, en för 30. 8 Fredriksberg vinner någon. Paul Johannes spelar i svinna mål någon. Där får in runt ner från hemmalinon. Ska få utskiftningar. 2 Viking-spelare stannar klara. 4 spelare som kommer lägga fram ett bort från någon. Andreas Lavolsen och Filip Djordjevic som bara klarar att komma in. Hans Paulus Samuelsson är han ene och ska ha varit någon sådär. Nu vet vi Hinver och Gunnar Vattnamar ska ha varit någon. Alltså. Tigoff, tränar vänjer att kunna se att det var spelfriska spelare som Filip Djordjevic och Andreas Lava Olsen in tar akkurat till rätter mot så spelar ni ganska sint Møyrer och det spelar den här var smäckfullt av fel och energi och så så. Jag vant jag vill komma så att här skapa och så möjliga målläsning. Låt oss se. Djordjevic lägger sig ut i vänstra bord. Som han spelar det över med en
Andreas Lava Olsen lägger sig ut och högre så gör Gunnar Vattnamare till man för man. Men det är ett för mer offensiva utgåvor som Andreas Paul den offensiva spelare men Philip George säger och slår en distan han är öde akkurat han höjder måste stå för en bäst med så i mot två batchen som han mot han abojar inte han så jag med Anna och i distan och så gör han här Philip George Abatnon vi fått lära för fram i einon Philip Georgievich till Adesina Laval ja så och så kommer Karl Lötchen där upp med Felixberg Paul Johannes Justinsen och så kan färja en kontra Bedwell Hansen till Clement Olsen Erling Jakobsen etsar till Clement helt på bollen helt fram i sinne och så vet jag inte om frisparken nej det är inte för inkast 14 minuter efter Vujcingur i lötning i FMKs så det som stövnar i lötning KI 8-2 efter måte på 6 en jaunläger här för att vara nog att vinna förra mästerhet i det Bardur Hansen ska täcka inkastet Paul Johannes Justinsen och av Sölve Vattnamare sparskar han ut Bar Hansen i inkast någon. Jag vet inte om det var längt eller stått eller vad det var. Och så ja. Det var längt. In och i Brotsanchovic. Georgievich sparkar bort där. Laval skallar någon annan. Den så jallna. Jens Johansson sparkar ner natt i. Så checkar Brotsan. Gers Hansen ut från här. Jan Ellenskort för ner. Bedwell åter till Jan Ellenskort. Nu spelar Bedwell Hansen. Jan Benjamin Björn över. Vad som bara nu ute. Maspark till Vujcin. 13 minuter efter av vanliga lagtöjna. Vujcin, Gers Hansen har tagit den. Lägg till gas på Gers Hansen. Ska la göra, men här kommer Karsten Hansen och Ottar. Langard. Atne Fredriksberg omkjørte av Josef Lavon, men hatt det flott av honom. Jan Benjaminsen. Så han tacklar her av Gert Hansen ut for en stekkover. Jan Ellenskort fra her. Gert Hansen fra han. For en kopp. Och säger domaren Ransen Juro spelar dra fram. Pelangard. Lötchen till Bar Hansen. Och Johannes vinner att jag så där. Sam Dolsen röna folk på sjuren i Brotstein men han fick försöka till landa. Philip Georgievich för henne. Det har sparat här av Hans Jakobsen och Philip Georgievich. Philip Georgievich lägger det down, inkast den så ut. Så kommer en utskiftning här från Hennesøy, ut för Jan Benjaminsen, Winchemmer. Peter Knudsen, ställer klar att komma in för Jan. Now
Monko Øvnarvik og spillerne som framlagt her i Runnavik. Det det som så på I2, Jan Benjamsen og Peter Knudsen. Peter Knudsen, han kan skåre og legge opp til mål. Det er det spark. Men distren hadde vi, så i siste minutten kanskje touch eller så Dona var nækker, at man kanskje blir nøy så fortjela i stor part. Det nekk for mål og lager, men det er en leder så igjen. Nå Peter Knudsen av ballen for første fyrdes nå. En så gjør nere på jobb. Jan Ellesgaard. Kanskje nå eisen at Vuccinger ganske sunt mer av varene ved at gjøre kjøttet av å flytte folk nian og en så i halvene ta der vinner bøsten. Så han det til at jeg tror kanskje ikke vil lage den her Jan Bergen Buster til at så skal stå når i løtene så Vuccinger altså Førjamesteren framveis som vet 2-1 til KO i måte B36. Og tror altså en Janlager her nok. Annars 2-1 til Nolsjø Vester mot TPFC Solrøyen. Uja for 8-4-2 mot FC med Margøyer. Det er 1-1. Skala i 0-0 med Skala og Happe. Og 2-1 til KO i måte på 6 stykker. Karl Løtjen. Morten Fittisberg. Färbart Natri, åttende. Det så, skjuter. Han sitter i målen! Et fantastisk längskott fra Åttna Fredriksberg! Helt deilig standande mål! 2-1 til NSOI! Og så spurningen om FM Vestland av Vuccinger. Vi har et forhånd, skal jo settes til ena vik, og vi har et forhånd, et standande längskott fra Åttna Fredriksberg. Så John Vuccinger kan svære etter her. Salve Vatnamar. I 6 minutter etter av vanlig lagtøyne. 6,5 det jeg sier dem er deft. Hans-Jørgen Djuros. Hannes Jakobsen. Nu sjålande Vuccinger i nekk von Falcher inn i NSO-hålene. Det er svært på veien. Hannes Jakobsen, så den kloss kan man ikke gjøre, han er godt innlegg. Bardur Hansen, etter bøtten ned, eisen i Hannes Jakobsen. Hvor færre han Bardur, først i atløv innkast til Vuccinger. Som de jo vita, pleier at flytta folk fram til sine innkastene. Bruker det som en sånn standard støv. Erling Jakobsen, nyvergen kommer nyan, Atle Gregersen for ikke hesa før, og tar kastet så man har bekler. Det er fikst det er godt. Hannes Jakobsen litt sånn inn, men her er Karsten Hansen. Sparskabatten nyan og Vuccinger. Til NSO her, 5 minutter etter av vanlige lektøyene.
så ser ut i havn, men det er ikke et tøy, jeg skal jo ta i 60. Her hatt framvist 2-1 til KV. Der da. Därmed Olsen her. Paul Johansen Stinsen. Så det ska slära backen här, Peter Knudsen och Gert Hansen, frispark Lovicing. Och här är Möllajtje. Så Langel. Isabellen! Och vad så? Carlos Jakobsen, Jack han inte väl. Och så har vi varit här för Rengstöv. Nu är det alltså NSU avskåren nu på Möjras. Vi löser ner. Alltså Buxla för offside mot Vojtinche. Hansen för att sparka den bollen för att lösa målvärden från NSU. Och nu Niana Vojtinche halvarna med då sen ska Varanta här för en så gärm kort. Det kommer gå av inte frispark för Knudsen där färdas nu ett lag då är ju ett lag att med Olsen färdan. Det är inte allt avgjort än, men Lantje luktas det en FM till Vojting här vid Lötjen och Damas. Musluten är bara nu 2-1 till K och mot B36 och 2-1 så här så är det inte avgjort än. Men skulle B6 dömas jauna i Gundadale till 2-2 så kan Vojting göra sakta stäppen an dessen här. Så blir det Färjemaster Liga. Så skapar ett mål till. Anten här efter Gundadale här till backen 4. Oj, en stor möjlighet här. Fantastisk inlägg han kommer vid 8 Fredriksberg. Helt en av standarden till det väl. Bedwell Hansen, hette jag här. Erling Jakobsen sparkar han upp i luften. Magnus Jakobsen, Filip Georgievich är här en kort. Frispark till Vojting. Och här flyttar en riktiga falsk i alla mått. Brottstöjar marschen och NSOI. Sölve vattnämmar för att täcka frispark här. Där kommer väl in och brottstöjar i NSOI. Kan hända det här? Soren Ankel är med över nu här hette jag, men är alls inte störst under mot Malmö. Framvis 2-1 och i Gundadale till KOI. I öppnade sista och fratt. Karsten Hansen. 1 minut rätt av han jag lagt in nu. Riktigt gott från Soren Ankel. Han finner Andreas Lava Olsen som är så outgörande i fjör. Ska han vara att nu. Det kommer att gå in inte! Atle Gregersen! Och så lyckas vi att Sölve Vattnämmar färre och på sjur här. Jag vänder mig till alla upp. 30 sekunder efter att han är lagt inne. Carlos Jakobsen tecknar. För han näka in i brottslinjen till NSOI. Atle Gregersen fram här till Ankel. Gasso! Oj, här lägger han. 8 Fredriksberg sparkar ner. Så kan Klemmet Olsen. Den och kapp. I Hans-Jörgen Djuros. Även till Klemmet Olsen vinner han den i dissen.
Nei, det gjør han ikke. Velkommen etter her av Hans Jørgen, men vant den ikke av. Litt i rom. Hva så? Jan Benjaminsen. Skjuter Elias Rasmussen Bjergar. Og så stendt dommer 4 her. Og så er Djordjevic, Kartrum Kott, som er plåsset av Atna Fredriksberg. Spiller ferdig i gang etter. 30 minutter er lagt der av treet. Lenke bollen igen mot Jannesøy, Brottstein og Verskalla var rojare. Og her blir vettra 4 Renkstøv. Framvist 2-1 til KI Gundadale, som jo hever kolossal antutning eisene. Skulle på 6 jauna her. Så kom Witchingan der Havastad tapt her. Leta champagneflaskorna upp, så det skapar ett mål till Anton här, Ettla och i Gundadale. Här är Tojen som domaren har lagt att säga att färden igång, han lägger trutschar att säga att så vi snackar kanske om att det är 2,5 rätter. Karsten Hansen för att täcka frispark här. Salve Vattnamar, Andreas Lavolsen lagt sig mer centralt in nu. Så till att till Karsten Hansen som är vinstra beinen och sparkar ner mot min jätter. Bra Benjaminsen. Hade jag. Bedwell. Ett lavar Andreas Lavolsen. Ja, han gör en ekväl. Det är ganska isne. Frispark till NSOI. Det är inte Liot i Gundadal igen. Här är KI 8 2-1. Men träff är Ölja riktigt fänka. Witching Hoast allt. Och Malmåndren är allt och stora mitt med sig på Ajedin. Så ska alltså KI ta vinna en ortas största och i sista omfärden. Men börjar nu det är inte avgjort än. Witchinger kan skåra här på 16. Det kan Jauna i Gundadal. Och så är Witchinger förramästare så det är dock en lycka sucha. Det händer här är Witchinger. Djordjevic missar bollen. Och det är så i isen. Nu ska Witchinger göra en rymna kött av. Länge bötter från Gert Hansen. Langård, Hannes Jakobsen, så bötter sparskar borster. Atne Fredriksberg. Jalspat. Knudsen, det är klammet vi. För Scholver. Finner så Atne Fredriksberg. Ska det bli 3-1. Atne Fredriksberg skjuter i sygenheten. Det är inte efter, öliga löjt efter. Och tror kommer till Esten vinner och länk om bollen ut, där skiljer väl. Det är Andreas Lavolsen! Karsten Hansen för fjärde bollen och är benchen för att här kom. Ett bein Esten och rakt igen så i målvärjan. Och där är rätt kort till Andreas Lavolsen. Andreas Lavolsen är utvuxter. Och i domarmeter att han är rakt målvärjan. Karsten Hansen i lika skatter här. Och så och vånda att han kan fyra sätter. Det smakar en god visst under målvärjan så NSOI och ju spelar för Strömrek Hansen. Men så du vet fältar vi och i Gundadal i Eisne här och i till 2-1 till KI så det 60 jauna här så är det mycket förmästare och det slår det Gundadal ja. Det slår det Gundadal. Nej. Ja. Här är 2-1 till KI runt spelar med 4 år. Här kan inte vara neck efter. Nok tala mer om sekund än om minuter vant jag. Och små bra vånda målvägen tror NSOI Karsten Hansen kommer för att dra till TV och Ölja sent och man skulle ända distans så där spat en gåandest. Så har vi stannar vid funda länk veckor från så jag vet inte hur övertliga han blev en raktor men finns en orda så en sträckton falt så kan det vara en knockout men till bättre så kan komma på en ner. Det show inte för vanta mycket spel att Andreas Lavolsen för grejer kortet med en shotdomar net för dem. Och då vet det målvägen nummer 20 Karsten Hansen NSOI kommer upp för drattor. Och jag vet inte att vi kommer att sitta så nekva till det. Det må väl vara till och
Jag har inte fratt om några mål att säga och i Guntadale alltså här 2-1 till KOI. Kan se att det vedrör så det är oilötna inte outjust. Här i 26 och näst sista omfärre. Clement Olsen här för en kort. Ankel gruppa bollen upp i luften. För inte för Petron första halvlek så det Petrel. Och Brukstad domare men Distrin är inte lever kan nu så det ballat här. George Fitch färsar ett bort kort. En avtal från som äkta villägarna Silva Vattnen var om att haldas ju kinnon. Är hårdast allt. Ett omfär efter och inte kunde få sig några borta karantän här. Jens Jo. Här Brukslaj Ransen Joros för sista för och det NSOI har vunnit 2-1 och Wojciech och det hever vissar at FM Vestland vill utsatt i ödlan för en av veckan. Jag har inte staffast om det är liot och Guntadal igen, men det är min hjemme för att vara öliga när vi 2-1 i stövan här till KOI. Detta är en serie underhållande distrikt. Där börjar ju vi att Jan Benjaminsen skorar i för NSOI för alla inte Kristiansen Jan Lareitsvær som håller ståan och så finner vi alltså en kandidat till Årsensmål och i 8. Fredriksberg högt igen upp i 8. från Oha, jag vet 25 år det för de med så att se det flott mål och jag finns staffast än om det är Liot och i Guntadale där må få Dörst. Ja, det är inte lite Guntadale igen så det kan ju vara att jag har suttit där nu och Askora fjälten att som jag var och spela och fratta kosta gånger här så att ja vi måste få Tandisten Littnan. Och vi kan se näka. Här spelar där en fratt i nu. Jan är på 36 till 2-2 så så är vi inte för mästare. Så jag kommer på gärna lite låta träd. Vi blir hängande här inte vi har finch ta staffest skulle finch ett SMS att hon alltså skött som det stämmer i Guntadal Eberslav. Här är alltså 2-1 till KOI och det var först Johannes Bjärstaløy som skorade 1-0. Som menar var hållstövan så var Albersa Do som ökte till 2-0 och så var Högni Esterøy minka för B36 men här är som vi vet 2-1 till KOI. Och här är det ju två som domaren lagt att säga att där är Espen Javita och till en låt så han tar och till där men jag vet ju inte som jag vill inte statue som Mick fan lagt att säga så får jag veta här att nu är 3-1 till KOI så vi kan se att det är att det är alltså inte och det är att förmästare heter vidror Outjust. Så vi får att tacka för akon här. Hans Erik Danielsen är teacher och få myntnar ut till Tekon och Leivor Fredriksen har sagt från Disten. Alltså 2-1 till NSOI här emot Wojciech så vi må börja till lejaren att finna ut för vidror förmästare.